Och då öppnar vi dagens sammanträde och jag hälsar er hjärtligt välkomna allihopa. Tack så mycket. Och vi kan ta lite formalia här först, att vi har vi ska välja ett par protokolljusterare. Och då har vi förslag på justerare är Janet Andersson och Fredrik Ottesen. Och jo, men eftersom att han håller på att logga in så ja, och han måste vara med när vi prickar av folk. Janet Andersson och Fredrik Ottesen, och förslag på justeringsdag är den 8 juni och då har ni KSAU, så jag hoppas att ni kommer dit så ni kan justera då. Kan vi välja Janet Andersson och Fredrik Ottesen? Ja. Svaret är ja. Och Katarina Malmborg som ersättare, kan vi välja Katarina också? Ja. Svaret är ja. Hur går det med inloggningsuppgifterna? Förlåt, uppgifterna jag haft, men användarnamn har ogiltigt format. Det är användarnamnet mitt eget namn. Ditt användarnamn är de tre första bokstäverna i ditt förnamn och de tre första i ditt efternamn. Precis, det dök också upp i min hjärna. Ja, och det är det användarnamn som vi allihopa har. Ja, inte Sven-Olofs förstås, men våra tre första bokstäver i för- och efternamn. Eftersom att Patrik ska se till att ni allihopa är inloggade och att rätt ersättare kommer på plats, så får vi vänta en liten stund tills han har skickat ut meddelandet med inloggningsuppgifter till allihopa. Han kan inte göra två saker samtidigt. Inte för att han är man, utan för att han behöver datorn till bägge. Presidiumpro.se duger inte. Det måste finnas med Eslöv också. Du ska logga in på eslöv.presidiumpro.se. Eslöv.presidiumpro. Ja, men inte ett ö utan ett o. Eslöv. Och då ska du få upp sidan med inloggningsuppgifter. Och där kommer jag. Välkommen till Presidium. Det är första. Jag är tacksam. Vi blev bortskämda förra gången, då kom det i en länk. Nu fick man stå för det själv, men tack för hjälp. Då så, då börjar vi med ett upprop. Varsågod Bosse. Då börjar vi med Johan Andersson. Har du mikrofonen på, Johan? Ja, kom det nu? Nu så, ja. Nu hörs det bra. Ja. Lena Emilsson. Ja. Tony Hansson. Närvarande. Janet Andersson. Ja. David Westlund. Ja. Tyckte jag så, David? Ja, jag hörde honom också. Du hörde snart lite. Ja. Där ja. Marianne Svensson. Ja. Lars Månsson. Absolut. Jenny Panton. Inte närvarande. Inte närvarande. Då ska vi ha en ersättare för Jenny Panton och vi har Henrik Månsson.
Tjänstgör du för Jenny Pernton? Mats Löfström. Där, ja. Najida Mahmutovic. Ja. Nasser Gohari. Ja. Tina Löfström. Ja. Kerstin Ek också. Ja. Istvan Barborg. Är Istvan inloggad? Ser inte honom. Nej, vi hoppar över honom så länge. Vi hoppar över så länge. Agneta Nilsson. Ja. Katarina Malmborg. Ja. Ja. Mikael Wett, jag har anmält för hinder. Har vi Rickard Malmborg på plats? Och för hinder. För hinder. Jörgen Andersson. Och för hinder. För hinder också. Klaus-Göran Bodlin. Ja. Då tjänstgör du för Mikael Wettje. Bengt Andersson. Ja. Kristin Melinder. Ja. Peter Sjögren. Ja. Bo-Göran Hansen. Ja. Lena Hugosdotter Sundberg. Ja. Marcus Kvist. Ja. Tony Ekblad. Ja. Margareta Holmqvist hade förhinder och Erik Holmqvist hade förhinder. Niklas Nilsson. Ja. Där har vi Niklas. Går in istället för Margareta. Sven-Olof Wallin. Ja. Fredrik Ottosen. Ja. Ronny Tall. Ja. Tyckte jag såg Ronny där, ja. Marlene Ottosen. Ja. Oj. Håkan Jörlinsson. Håkan Jörlinsson. Förhinder. Förhinder. Då ska vi se en ersättare. Patrik Olsson. Förhinder. Kent Björk har förhinder. Christian Sattila. Ja. Då går du in och tjänstgör istället för Håkan. Ja. Bo Broman är på plats. Thomas Bundesson. Ja. Svetanka Borsjevska. Ja. Ted Bundesson. Ja. Kari Kajan. Ja. Japp. Jimmy Ramqvist. Och hinder. Jimmy Ramqvist har förhinder. Yngve Mark. Ja. Går du in och tjänstgör för Jimmy Ramqvist. Dennis Larsen. Ja. Mats Andersson. Förhinder. Mats har förhinder. Herr Fritz. Förhinder. Kerstin Brink. Ja. Då går du in och tjänstgör på Mats Andersson. Okej. Göran Granberg. Tyckte jag. Där ja. Sofia Hagerin. Ja. Ingmar Jeppsson. Ja. Madeleine Atlas. Ja. Jasmina Moritz. Ja. Bertil Jönsson. Ja. Anders Molin. Ja. Umi Hanna Rasovic Kasumovic. Ja. Där är. Lars Holmström. Ja. Mauricio Sanchez. Ja. Rickard Salomo.
Rickard är inte inloggad. Då ska vi se. Lennart Nilsen. Ja. Yeah. Går du in och tjänstgör istället för Rickard? Tackar. Mirjana Stavkovska har förhinder. Då ska vi se. Har vi Farid Al-Bahadli? Är Farid inloggad? Då går vi vidare till Benjamin Ylger. Förhinder. Då ska vi se Samuel Estenlund. Amen. Går in istället för Benjamin. Då hade vi kvar då hade vi Istvan bland annat. Vem var det vi hade? Där ja. Istvan Barborg. Är inte inloggad. Då ska vi ha en ersättare för Istvan. Är han inne på presidium? Jag ser inte. Där är ingen i väntrummet. Istvan. Barborg. Han är inloggad i Presidium Pro, det är därför vi letar efter honom här. Är det någon som har kontaktuppgifter och kan kontakta honom? Jag kan ringa och se om det funkar. Jättebra. Vi tar suppleanterna så länge. De som inte har blivit uppropade sedan innan. Namila Passage. Ja. Gabriel Bar-Josef. Ja. Jan-Åke Larsson. Ja. Anna Bjegus Nilsson. Ja. Kiri Gnevski. Ja. Annette Palm. Ja. Hanna Bar-Josef. Ja. Någon har mikrofonen på, det låter mycket. Oliver Hansen. Ja. Där ja. Håkan Bjelkengren. Jajamensan. Ronny Färnlöf. Ja. Mikael Sonando. Jajamän. Christer Karlberg. Christer Karlberg är inte här. Peter Eberyd. Peter är inte närvarande. Eva Rebling. Hinder. Och Farid Al-Bahadli hade inte loggat in. Nej. Och Mirsen Ylger. Mirsen Ylger är inte närvarande heller. Nej. Då är det Istvan. Fick du kontakt med honom, David? Ja, jag ringde honom. Han ska vara på väg in. Men då hade vi en kort på... Ja, Miljöpartiet som har... Ja, men hur är det med KD? Vad var det KD? Där kan du, där är ju Samuel. Var de bara en plats? Ja. Ja, då ska vi se om vi har Istvan med oss i Zoom också. Nej, inte ännu.
han kan göra det innan uppropet är färdigt. Ja, jag tror vi gör så att vi låter deltagarna som saknas få möjlighet att logga in, för vi har ett informationsärende från kommunrevisionen. Och då är det Håkan Ellerström från Moderaterna som kommer och ska berätta för oss om revisionens arbete. Varsågod Håkan. Tack så hemskt mycket. Jag vet inte om jag hörs, men jag utgår från det. Tack ja, fullmäktige för att vi får komma hit och berätta vad vi hittar på dagarna och kvällarna här. Vi har valt ett ärende som handlar om granskning av investeringsprocessen, och denna granskningen genomförde vi hösten 1919. Det innebär att ni fick den till handa i början av 2020. Och som brukligt är med de här är att vi brukar följa upp dem efter cirka 2 år. Och det innebär att nu till hösten eller till våren så kommer vi att följa upp det som jag kommer att berätta nu. Och vi ska se om vi kan få vår PowerPoint att fungera. Den är visserligen utskickad. Det var ju lite spännande. Kan man... Den är rätt. De läser rätt. Det är vi som läser bak och fram. Okej. Okay. Ja. Då ser vi. Syftet med den här granskningen är att vi ska bedöma om kommunstyrelsen har en ändamålsenlig övergripande styrning av investeringsprocessen. Och varför vi valde det här, det är därför att det är hemskt mycket investeringar som görs till stora pengar. Men samtidigt så uppfyller vi inte de investeringsmålen som vi gör, utan det är många som inte blir gjorda, och vi ställde oss frågan varför. Vi hade några frågor som vi ställde längs. Längs vägen. Det är det tekniska som bråkar här lite grann. Och den första frågan vi ställde, finns det en klargjord och ändamålsenlig budgetprocess? Och med det menar vi så här att finns det en dokumenterad processbeskrivning i första hand? Finns det en tydlig roll- och ansvarsfördelning här? Och finns det tillräckliga beslutsunderlag och kalkyler för att man ska kunna ta och följa den här budgetprocessen? Den andra frågan vi ställde oss var att sker genomförandet i enlighet med ursprungliga beslut och investeringsplaner? Och då är det viktigt att hantera eventuella befarade överskridande av investeringsbudgeten i enlighet med de regler som finns. Och finns det tydliga avgränsningar och säkerställs att dessa avgångar hålls genom projektet? Och den sista frågan vi ställde oss, sker en systematisk uppföljning av genomförda investeringar och återrapportering till berörda nämnder och styrelser? Under granskningen så gjorde vi följande iakttagelser. Kommunalfullmäktige har antagit ekonomiska styrprinciper där delar av investeringsprocessen beskrivs. Det gjorde man i maj 2015, och precis när vi höll på med den här granskningen så enligt uppgift så skulle man plocka fram nya principer, och det arbetet pågick och som då skulle ta och gälla fram till 1923. Vi konstaterar att det saknas riktlinjer vad som ska ingå i nämndernas lokalbehovsplaner, samt att det i övrigt saknas instruktioner för vilka underlag som ska tas fram i processen. Finns det en kommunövergripande lokalförsörjningsplan? Denna lokalanskaffningsprocessen ska revideras. Man sa att man skulle revidera den för perioden 19-23. Däremot så stoppar man den här plötsligt 19. Och för att man skulle ta fram ytterligare nytt, och där vet vi inte riktigt hur det ligger till ännu, och det är det vi kommer att följa sen. I processen finns ingen fastställd prioritetsordning eller dokumenterad funktion som ska beakta kommunnyttan. Rollen och ansvarsfördelningen är otydlig. Enligt styrprinciperna ska nämnderna vid negativ avvikelse jämte mot total budget föreslå åtgärder till kommunstyrelsens arbetsutskott.
Det framgår inte i vilket skede detta gäller eller vad som utgör en avvikelse. Och till sist, i intervjuer i samband med budgetprocessen framhåller utförarnämnderna att projektorganisationer är högt belastade. Och det är ofta konsulter utifrån som gör att man inte hinner göra alla de investeringar som man har tagit och beslutat. Och ändå tar man nya beslut hela tiden på investeringar. Vad är då vår bedömning? Vår sammanfattande bedömning var att kommunstyrelsen inte hade en ändamålsenlig styrning av investeringsprocessen. Så vi sa att kommunstyrelsen behöver tydliggöra vilka underlag som ska ligga till grund för att besluta genom hela processen. Delar av processen är mycket väl, men det är inte någon sammanhängande del. De behovsplaner som tas fram idag innehåller delar relevant information. Men det saknas på ett övergripande plan en långsiktig strategisk plan för kommunens lokaler. Och vad vi menar här är att ofta tar man fram planer som täcker mandatperioden. Istället för att man har en långsiktig plan som täcker över de olika mandatperioderna. I syfte att säkerställa att kommunfullmäktige tar beslut på väl avvägda grunder finns ett behov av att införa en prioriteringsgrund för investeringsprojekten. Det saknas idag. Med hänsyn till roll- och ansvarsfördelningen upplevs som otydlig har beställande nämnd möjlighet att styra projektet i allt för hög utsträckning. Och till sist. Uppföljning av investeringar bedöms i de delar vara ändamålsenliga. Kommunstyrelsen bör dock tydliggöra när avvikelser i enskilda projekt ska rapporteras samt överväga att stärka uppföljningar av större investeringsprojekt. Och utifrån detta så var våra rekommendationer till följande till kommunstyrelsen. Att i samband med översynen av lokalanskaffningsprocessen säkerställa att dessa samordnas med investeringsprocessen. Dokumentera samtliga delar av investeringsprocessen skriftligt. Samt beakta personalresurser för genomförande av investeringsprojekt som en del i framtagandet av investeringsbudgeten. Tack så mycket. Tack så mycket för det. Då undrar jag om det är några som har några frågor att ställa till Håkan angående revisionens presentation. Ordet är fritt. Ni kan begära ordet i systemet om ni vill ha ordet. Ingen kommer upp här. Då tackar vi dig så hemskt mycket, Håkan, för att du tog dig tid att komma hit och presentera detta för oss. Tack så hemskt mycket. Och den som vill fördjupa sig kan läsa revisionens rapport givetvis. Då går vi tillbaka till uppropet för att se om István Barborg finns med oss på Zoom. Nej, tyvärr så har vi inte István med oss på Zoom och det innebär att då måste vi ta in en ersättare för honom. Och vem står på tur? Då har vi Amila Passage som går in istället för István Barborg. Ja, då går Amila in där. Tack så mycket för det. Och därmed så är väl uppropet färdigt? Ja. Och i och med att Miljöpartiet saknar en plats så är vi bara 50 stycken idag som är beslutsfattare. Och då har jag några ändringar i föredragningslistan och det är tillägg av ärenden, en enkel fråga och en remittering av en motion. Och det har kommit en enkel fråga från
Bertil Jönsson. Och de finns utskickade i meetings. Och förslaget är att de läggs till föredragningslistan efter interpellationen från Fredrik Ottesen om medborgarlöfte. Kan fullmäktige godkänna denna ändring? Ja. Svaret är ja. Och då går vi till punkt nummer 3 som är personalbokslut för 2020. Och där finns ett förslag till beslut att kommunfullmäktige föreslås godkänna rapporten personalbokslut 2020. Och då har Katarina Malmborg från Moderaterna begärt ordet. Varsågod Katarina. Tack för det Lena. Fullmäktige, åhörare och press. Personalbokslutet 2020 är en del av årsredovisningen som redovisas på detta sätt där man plockar ut den viktiga delen om personalen och redovisar den särskilt. Den pågående pandemin har fått stora konsekvenser på både kommunen, Sverige och världen och framtiden har känts mer oviss än någonsin förut. Extra glädjande är då att se att det är med positiva resultat som vi summerar föregående år 2020. Vi kan se att mycket kring målarbetet, attraktiva arbetsgivare och gemensamma värderingar har gett oss anledning att vara stolta. Ordförande 2020 var ett år då medarbetarna fick ställa om och utföra arbetsuppgifterna på annat sätt. Vi kan konstatera att medarbetarna i Esos kommun har klarat av att hantera snabba kast och stora omställningar. Så gott som alla verksamheter har under året påverkats av pandemin i någon omfattning. Arbetsmiljöarbetet har hamnat i fokus, inte minst inom vård och omsorg som har gjort en stor omställning med skyddsutrustning, nya rutiner och arbetssätt. Och ett ökat digitalt arbete för att minska smittspridning och skydda våra äldre i kommunen. Med regelbundna pulsmätningar har arbetsmiljön följts upp på nytt sätt bland medarbetarna. Andra verksamheter har ställt om snabbt till att bedriva arbetet på distans inom såväl skola som kultur som handläggningsarbete. Ungefär en tredjedel av medarbetarna i kommunen uppger att de under året har arbetat delar av sitt arbete från hemmet. De har ställt nya krav på teknik, samarbete och kommunikation. Exemplen på nytänkande och kreativitet har varit många och den digitala mognaden har tagit stora kliv. Inom området attraktiva arbetsgivare är arbetet med kompetensförsörjning och personalens hälsotal fortsatt den högsta utmaningen och kommer fortsatt att vara i fokus flera år framöver. Enligt Sveriges kommuner och regioners rekryteringsrapport är arbetslösheten under pågående pandemi hög. Problemet med arbetskraftsbrist kvarstår på lite längre sikt, särskilt då jobben i välfärden kräver rätt kompetens i kombination med utbildningskrav. Arbetet med strategisk kompetensförsörjning måste fortsätta. Kommunens verksamheter måste, för att lyckas i kompetensförsörjningsarbetet, ställa om genom effektivisering, digitalisering och organisering samt genom att tillvarata den fulla potentialen hos de som redan är anställda. Några exempel för att lyckas kan vara bland annat att minska sjukfrånvaron, erbjuda heltid samt kompetensplanera och utveckla. Viss oro över kompetensförsörjningen på sikt finns inom vissa sektorer. Arbetskraftsbarometern från SCB 2020 anger stor brist på många utbildningsgrupper inom vården. Merparten av dessa är yrken som kräver högskoleutbildning. Det visar även på brist på vissa pedagoger och lärare samt nyexaminerade med gymnasiala yrkesutbildningar. Ordförande, ett annat effektmål under attraktiva arbetsgivare är att andelen medarbetare som kan rekommendera sin arbetsplats ska öka. Medarbetare som talar gott om sin arbetsgivare till andra är den bästa reklamen som en arbetsgivare kan få.
Vad som gör att en medarbetare vill rekommendera sin arbetsgivare är högst individuellt. Trivsel, gott ledarskap, god arbetsmiljö och möjlighet till utveckling är faktorer som kan påverka. Detta är faktorer som kommunen ständigt arbetar med att skapa förutsättningar i verksamheten och i organisationen. Två faktorer som varit av extra stor betydelse detta år är trygghet och digital omställning. Exempel på aktiviteter som genomfördes under 2020 var pulsmätning för att fånga upp hur medarbetarna mår, riskbedömningar för de som arbetar hemma, hälsomiljonen och utbildning för chefer i digitalt arbetssätt. Kommunens mål för mandatperioden, medelvärde 4 i medarbetarenkäten och resultatet för 2020 var glädjande medelvärde 4,22. Ordförande, de senaste åren har vi talat en hel del om hälsotalet. Essos kommun ska ha ett hälsotal om minst 95%. En förbättring av medarbetarhälsa förutsätter riktade insatser och ett uthålligt arbete med förebyggande och rehabiliterande arbete och åtgärder. Ett systematiskt arbete med både långtids- och korttidsfrånvaro bedrivs i Essos kommun i enlighet med kommunens fastställda rehabiliteringsprocess. För att kunna genomföra riktade hälsoinsatser i olika delar av verksamheterna har medel avsatt. Alla dessa aktiviteter sammantaget har bidragit till att kommunens hälsotal de senaste åren långsamt gått glädjande i rätt riktning. Coronapandemin har dock under 2020 haft en stor påverkan på sjukfrånvaron och kraftigt försämrat kommunens möjligheter att nå ett hälsotal om 95%. Korttidsfrånvaron påverkas av covid-19 i allra högsta grad i och med att medarbetare med milda symptom ska avstå från arbete. Hälsotalet sjönk från 92,7% 2019 till 91,1% 2020. Trots detta tapp uppnådde både kommunstyrelsen och gymnasievux kommunens mål om ett hälsotal på 95%. Att som arbetsgivare erbjuda god arbetsmiljö och uppvisa goda hälsotal är en viktig del i arbetet med att vara en attraktiv arbetsgivare. Här kommer vi att ha ett oerhört viktigt arbete framför oss efter pandemin. Långtidssjukfrånvaron ökade 2019 till 49,4% för att minska till 43,1% 2020. Vilket är glädjande med allt färre medarbetare med långa sjukskrivningar. Det är en viktig fråga som det har och fortsatt kommer att arbetas med. Det har tagits fram riktlinjer för rehabilitering som syftar till en systematik i arbetet med att förebygga långa sjukskrivningar. Prioritering av långtidssjukskrivna, det som är sjukskrivna mer än 2 år, görs tillsammans med Försäkringskassan. Sedan 2018 har vi avsatt 1 miljon kronor per år för hälsofrämjande och arbetsmiljöinsatser. Hälsomiljonen syftar till att stimulera såväl hälsoarbetet som arbetsmiljöarbetet i verksamheterna för att på sikt förbättra arbetsmiljön för kommunens medarbetare. Insatserna som har genomförts inom ramen för hälsomiljonen har i stor utsträckning tagits fram i nära samarbete med företagshälsovården. En annan del som vi arbetat med är det så kallade heltidsmålet, vilket även det är en faktor för att vara en attraktiv arbetsgivare. Essos kommun arbetar sedan 2012 för att all tillsvidareanställd personal ska ha en heltidsanställning. 2020 hade 86,6% av alla tillsvidareanställda en heltidsanställning, vilket är en ökning med 1,3% jämfört med 2019. Heltidsfrågan, det är en jämställdhetsfråga och en kompetensförsörjningsfråga. Att ha ett arbete som heltid ökar förutsättningarna för kommunens personal att faktiskt försörja sig på att arbeta utan att vara beroende av en partner. Att Sveriges kommuners och regioners novemberstatistik framgår att kommunen ligger på 6:e plats vad gäller heltidsanställda i Skåne med 82,1%.
Det innebär att kommunen har ökat med 0,6% under 2020. Och en av de största utmaningarna för att lösa heltidsfrågan är de särskilda utmaningarna som schemaintensiva verksamheter har. Ordförande, en annan del som det arbetas en hel del med är hållbart medarbetarengagemang. Hållbart medarbetarengagemang, förkortat HME, är ett mått som tagits fram av Sveriges kommuner och regioner. HME mäts genom 9 frågor som är fördelade på 3 kategorier: motivation, ledarskap och styrning. Målsättningen för mandatperioden är att nå ett HME-index på 83. Uppföljningsmodellen är integrerad i Esos kommuns medarbetarenkät och följs upp årligen. Totalindex för 2020 var 83, en ökning med 3 enheter jämfört med 2019 och 7:e bäst i Sverige. Det innebär att kommunen har nått målet för mandatperioden. Snittet för alla kommuner var 79. Vi kan glädjande notera det systematiska arbetsmiljöarbetets genomslag. Samtliga nämnder har genomfört en årlig uppföljning av det systematiska arbetsmiljöarbetet, upprättat handlingsplaner och planerat för åtgärder där förbättringsbehov har identifierats. Den övergripande sammanställningen visar överlag på ett väl fungerande systematiskt arbetsmiljöarbete. Det arbetas vidare med värderingar, gemensamma värderingar. Det är viktigt att man har kännedom om det värdeord som kommunen och medarbetarna gemensamt tillsammans har tagit fram. Engagemang, nyskapande och allas lika värde. Värdeorden har en stark förankring i organisationen. De är välkända och medarbetarna anser att de arbetar efter dem på sina arbetsplatser. Medarbetarenkäten visar på att cheferna är förebilder för värderingarna. Ett aktivt arbete för att motverka diskriminering och främja lika rättigheter och möjligheter ska bedrivas och bedrivs av Esos kommun. Som ett led i detta arbete används ett kompetensbaserat förhållningssätt i all rekrytering. Det finns ett uttalat nolltolerans mot kränkande särbehandling, vilken följs upp i medarbetarenkäten såväl som i den årliga uppföljningen av det systematiska arbetsmiljöarbetet. Sedan 2017 är det vår skyldighet som arbetsgivare enligt diskrimineringslagen att årligen genomföra en lönekartläggning för att identifiera och åtgärda eventuella löneskillnader som beror på kön. I kartläggningen så analyseras löneskillnader mellan män och kvinnor inom lika och likvärdiga arbeten och även löneskillnader mellan mansdominerade och kvinnodominerade yrken. En sådan kartläggning har gjorts för 2020 i samverkan med de fackliga organisationerna. Lönekartläggningen gjordes efter det att löneöversynen var klar och visade på behov av att justera lönenivån för gruppen miljö, livsmedel och hälsoinspektörer. Justering av lönenivåerna för dessa grupper görs i år, varpå vi följer upp dem särskilt i kommande kartläggning och ser om behovet kvarstår eller om det ser bra ut. Ordförande, det var några axplock från verksamhetsåret 2020 och nu avslutningsvis några siffror som kan vara intressanta att omnämna. Man brukar ju räkna anställda i årsarbetare. Vi hade 2527 årsarbetare 2020, en minskning med 43 jämfört med 2019 och kostnaden var cirka 1,499 miljoner kronor att jämföras med 2019. Och kostnaden var 1,532 miljoner kronor. Det är den största utgiftsposten och viktigaste delen av tillgången som inte syns i balansräkningen. Den 31 december 2020 fanns det 2584 medarbetare tillsvidareanställda, varav 2084 kvinnor och 499 män. Och vi hade 214 av årsarbetarna timavlönade. Några avslutande ord. Bakom all fakta och alla siffror i personalbokslutet finns vår viktigaste resurs. Våra djupt engagerade, kompetenta och drivna medarbetare som utför arbetet varje dag, året om, för våra medborgares bästa. Ett stort och innerligt tack till er alla för det fantastiska arbetet ni gör.
Vi har all anledning att vara stolta över våra medarbetare och det arbetet som gjorts under 2020. Och med det, ordförande, så yrkar jag bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack för ordet. Tack så mycket för det. Och då har vi ju ingen mer på talarlistan. Och vi har bara ett förslag till beslut, och det var ju att godkänna rapporten. Kan fullmäktige besluta enligt detta förslag? Ja. Svar ja. Och innan vi går vidare till punkt 4 så ska vi göra en liten justering i rullorna. Det är nämligen så att Rickard Sallermo och Istvan Barboj har kommit tillbaka in i spelet. Har vi Rickard med oss nu? Ja. Bra, då ska det göras en justering att Rickard går in istället för Lennart Nilsson. Och Lennart Nilsson går då in istället för Mirjana Stakowska, så Lennart fortsätter tjänstgöra. Och då är det 51. Mm. Och Istvan Barboj, har vi dig nu med oss nu? Ja, jag har dig. Bra, då sätter vi in dig också. Och vem går ur? Och Amila Pasic slutar tjänstgöra därmed. Sen har vi Ronny Tall som inte har kameran på. Kan vi be dig starta kameran, Ronny? Ser du inte mig, Lisa? Jag har kameran på. Jaha, du är inloggad på två ställen. Jaha. Ja, men jag ska logga ut mig från badan. Ja. Det förklarar det. Ja, jag vill nog se på dig. Ja, och då är vi dessutom fulltaliga. Så vi är 51 beslutande. Och därmed så går vi vidare till punkt 4 som är samverkansamtal för Mittskåne. Och här finns då bara ett förslag till beslut. Kommunfullmäktige föreslås besluta att inte förlänga samverkansavtalet med Visit Mittskåne. Och här har Katarina Malmborg begärt ordet. Varsågod Katarina. Tack så hemskt mycket, ordförande. Helt enkelt så yrkar jag bifall till kommunstyrelsens första att och, som lyder som så att kommunfullmäktige föreslås beslut att inte förlänga samverkansavtalet med Visit Mittskåne och har därtill en tilläggsatsats som lyder som så att kommunfullmäktige föreslås att se över förutsättningarna att behålla de värden som skapas genom destination Mittskåne samt möjligheterna till fortsatt samarbete och ett gemensamt varumärkesbyggande med kringliggande kommuner. Jag sa ordförande felaktigt, jag sa i andra attsatsen kommunfullmäktige, men det är kommunstyrelsen. Ja, tack så mycket för det. Då har Madeleine Atlas begärt ordet från Centerpartiet. Ja, jag tycker det är beklagligt att vi tre kommuner inte har lyckats få Visit Mittskåne att fungera tillfredsställande. Det är ett misslyckande med andra ord. Tanken med Visit Mittskåne, den är ju väldigt bra. Deras hemsida är bra och deras karta med alla aktörer är tydlig och bra. Dessutom tror jag att vi har stor nytta av det som finns i Hör och Hörby. Så ska vi nu besluta att avsluta just detta samarbete, så förväntar jag mig att vi tittar på ett bättre samarbete i annan form med våra grannar. Jag tycker också att många av de väldigt små aktörerna har svårt att synas, ännu svårare när vi nu eventuellt beslutar att ta bort detta. Så jag vill få med samma yrkande som jag yrkade i kommunstyrelse,
som ett tilläggsyrkande. Och kommunstyrelsen blev överens om att ha tilläggsyrkandet att kommunledningskontoret uppdras att ta fram alternativ till hur Eslövs kommun kan arbeta med besöksnäringen framöver med fokus på små och medelstora företag i tätorten och landsbygden. Och i övrigt yrkar jag bifall till förslaget som ligger. Tack! Då uppfattar jag som att du yrkar bifall till den första att-satsen, men inte till den som Katarina Malmborg läste upp. Ja, eller yrkar du bifall till båda, men vill att ditt yrkande också ska läggas till? Jag kan läsa upp Katarinas tilläggsyrkande. Kommunstyrelsen föreslås att se över förutsättningarna att behålla de värden som skapats genom Destination Mittskåne samt möjligheterna till ett fortsatt samarbete och ett gemensamt varumärkesbyggande med kringliggande kommuner. Jag yrkar bifall med Katarinas tilläggsyrkande också. Ja, tack för det. Då har Katarina Malmborg begärt ordet igen. Ja, bara ett förtydligande, ordförande. Den andra att-satsen har jag uppfattat att den redan är avklarad eftersom uppdraget har gått till kommunledningskontoret i kommunstyrelsen. Och är inte fallet så yrkar jag naturligtvis bifall till det också. Tack. Ja, då är det kommunstyrelsens beslut. Vilket datum var det? Senaste? Ja, det senaste beslutet på kommunstyrelsen. Där finns i beslutspunkten att kommunledningskontoret uppdras att ta fram alternativ till hur Eslövs kommun kan arbeta med besöksnäringen framöver med fokus på små och medelstora företag i tätorten och på landsbygden. Så den punkten, Madeleine, är redan beslutad av kommunstyrelsen. Vill du ändå att den ska stå kvar fastän det redan finns ett beslut på det? Det var tvungen att inte få finnas kvar, för det viktiga var nu att alla i kommunfullmäktige förstår nu hur viktigt det är att vi ska jobba med de små företagen på landsbygden, och det har ju visat sig här nu uppmärksamma. Så att om den finns i KS eller kommunfullmäktige spelar också stor roll. Ja, och kvar blir då de två punkterna som vi har läst upp tidigare. Att kommunfullmäktige föreslås besluta att inte förlänga samverkansavtalet med Mittskåne. Samt punkten som Katarina framförde, att kommunstyrelsen föreslås att se över förutsättningarna att behålla de värden som skapats genom Destination Mittskåne. Samt möjligheterna till ett fortsatt samarbete och ett gemensamt varumärkesbyggande med kringliggande kommuner. Och det är de två punkterna som då kvarstår till fullmäktige att besluta om. Kan vi då besluta enligt de två punkterna? Ja. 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 Svaret är ja. Och då går vi över på punkten 5 som gäller rättelse av kommunfullmäktiges beslut paragraf 60. 2021, revidering av kommunstyrelsens reglemente. Förslaget till beslut lyder: kommunfullmäktige beslutar att paragraf 17a omedelbart återförs till reglementet att gälla från den 31 maj 2021 med följande lydelse. Kommunstyrelsen får, om särskilda skäl föreligger, sammanträda med ledamöter närvarande på distans.
Sådant sammanträde får endast äga rum om ljud- och bildöverföringen sker i realtid och på ett sådant sätt att samtliga deltagare kan se och höra varandra på lika villkor. Lokalen ska vara så beskaffad att inte obehöriga kan ta del av sammanträdeshandlingar, bild eller ljud. Ledamot som önskar delta på distans ska senast 7 dagar i förväg anmäla detta till styrelsens kansli. Ordföranden avgör om närvaro får ske på distans. Nämnden får bestämma vad som närmare ska gälla om deltagande på distans i nämnden. Och här har Fredrik Ottesen begärt ordet från Sverigedemokraterna. Varsågod Fredrik. Jag tycker det är bra att vi rättar oss när vi gör fel. Allt i sin ordning. Men redan tidigt så tyckte jag att det var 2 stycken delar i det här som inte riktigt rimmar väl med verkligheten och inte heller fullt ut fungerar med verkligheten. Och jag tänker på sista meningen i första stycket. Ledamot som önskar delta på distans ska senast 7 dagar i förväg anmäla detta till styrelsens kansli. Väldigt sällan så har ens handlingar kommit 7 dagar i förväg och bara där blir det lite problematiskt att kräva att man inte ens med vändande mail på kallelsen anmäler att man önskar delta digitalt på distans. Så där skulle jag alltså vilja ändra det till 5 dagar. Utöver det så kan jag tycka att det är lite väl tufft att ha ska. För att i framtiden när inte alla möten är digitalt så kan jag ha full förståelse för att man inte nödvändigtvis har planerat för att ha det möjligt för deltagande på distans. Men om så är fallet och man till exempel samma dag upplever att man är lite krasslig, egentligen skulle man kunna gå på mötet. Men vi vet också alla om att det kanske hade varit bättre att stanna hemma. Men kan utfallet vara som så att man förlorar en plats i en viktig omröstning så kommer man förmodligen att välja att delta. Men om det då är ska så får man inte samma dag göra det. Så därför skulle jag vilja ändra det, den sista meningen i första stycket till ledamot som önskar delta på distans bör senast 5 dagar i förväg anmäla detta till styrelsens kansli. Och fortsatt då ordföranden avgör om närvaro får ske på distans. Så sett är det egentligen ingen större skillnad i mitt förslag för att beslutet faller trots allt oavsett om det är 5 eller 7 dagar och om det ska eller bör på ordförandens lott. Tack. Tack för det. Då begär Johan Andersson från Socialdemokraterna ordet. Varsågod Johan. Ska vi bara hitta rätt bland mikrofoner och så här också. Jag kan bifalla 5 dagar. Vi brukar ju lösa de här delarna väldigt pragmatiskt här. Och det viktiga är ju att vi får möjlighet att föra det demokratiska samtalet. Så. Då kommer konsekvensen bli att det kommer att vara olika i nämndernas reglemente. Men inte bara fatta beslut om en konsekvensändring. Jag har tagit bort möjligheten att begära ordet. Konsekvensen blir ju att det står annorlunda i nämndernas reglemente, vilket gör att nämndernas reglemente måste komma upp till beslut och det hinner ju inte göras till idag utan det får ju göras till lämpligt tillfälle.
Så bara så att ni vet det. Men principen är ju att det som ni bestämmer här får vi ju sen försöka att ta upp till behandling så fort som möjligt. Och då har Johan Andersson begärt ordet igen. Varsågod Johan. Vi hade ju ett ärende vid förra fullmäktige där vi gjorde en konsekvensändring genom alla nämnder. Det borde gå att göra här också. I det går. Omfattning kan man göra det. Vi gjorde det på upphandlingssidan förra gången. Ja, tack. Det måste beredas först, jag vet inte. Tack för det. Då har Fredrik Ottosson begärt ordet. Varsågod Fredrik. Tack ordförande. Imorgon sammanträder kommunstyrelsen och ärende 20 är revidering av regler för deltagande i nämndsammanträde på distans. Och under morgondagens kommunstyrelsesammanträde så har jag för avsikt att lägga samma yrkande. Och därmed så om 2 veckor när vi har nästa fullmäktige så kommer alla nämnders regelverk upp och rättas till. Så ja, det blir en differens på 2 veckor, men den är väl kanske inte hela världen. Det är ju nästan bara på andra hållet om vi vid nästa fullmäktige ändrar det för nämnderna och sen först i september kan ändra det för kommunstyrelsen. Det är helt riktigt som Fredrik säger att ärendet kommer upp och det fungerar för administrationen att ändra i handlingarna så att det kan komma upp på fullmäktige i juni. Så är vi bara överens om de här 14 dagarna att det får fungera ändå så är allting bra. Och därmed så har vi bara ett förslag till beslut då om den andra delen, att ledamot som önskar delta på distans ska senast 7 dagar i förväg anmäla detta till styrelsens kansli ska ändras till att bör senast 5 dagar i förväg anmäla detta till styrelsens kansli. Så både ska ändras till bör och 7 dagar ändras till 5 dagar. Ja, kan vi då enas om det förslaget till beslut? Ja. Ja. Svaret är ja. Och sen har vi ärende 6 som gäller överlämnande av handlingar efter försäljning av Eslövs industrifastigheter AB. Och här finns då ett förslag till beslut att kommunfullmäktige föreslås besluta att överlåta aktuella handlingar till aktiebolaget Lomma Tegelfabrik med organisationsnummer 556-001-2832. Och inga har anmält sig på talarlistan. Kan vi då besluta enligt detta förslag? Ja. Ja. Svaret är ja. Och innan vi går över till interpellationen så är det dags för 5 minuters paus. Så klockan 19.05 återsamlas vi igen och stäng inte ner era Zoom-system, är ni snälla.
19.05 och vi återupptar sammanträdet och jag vill be allihopa att ni slår på era kameror igen. Och då övergår vi till punkt nummer 7 som är en interpellation från Fredrik Ottesen, Sverigedemokraterna, till Johan Andersson, Socialdemokraterna, om medborgarlöfte. Och här har då Fredrik Ottesen från Sverigedemokraterna begärt ordet. Varsågod Fredrik. Jag tänkte inleda med att läsa upp interpellationen. Den är aningen längre än svaret kan man säga. Jag ställde följande interpellation till kommunstyrelsens ordförande. Polisen har runt 300 medborgarlöften med kommuner runt om i landet. Eslövs kommun är inte en av dessa kommuner. Och har faktiskt aldrig haft något undertecknat medborgarlöfte med polisen. För 2008 undertecknades det första samverkansavtalet mellan Eslövs kommun och polisen. Efter detta skrevs 7 stycken ettårsavtal fram till och med 2014. För 2015 skrevs sedan ett treårsavtal. Eslövs kommun följde dock aldrig med på övergången från samverkansavtal till medborgarlöfte och saknar alltså sedan flera år tillbaka avtal överhuvudtaget med polisen. Trots detta står det en del på Eslövs kommuns hemsida om samverkansavtal med polisen. Där står bland annat samverkansavtal med polisen. Sedan 2008 undertecknar varje år Eslövs kommun och närpolisen i Eslöv ett samarbetsavtal vars syfte är att minska brottsligheten och öka tryggheten i hela Eslövs kommun. Detta här publicerades så sent som den 31 oktober 2018 under rubriken om oro i Eslöv. Jag ska bara ta tillfället i akt och gå tillbaka lite. För alltså, det var som så att det senaste avtalet med polisen skrevs 2015 och det var treårigt. Det varade alltså fram till 2018. Ändå publicerar man det här samma år på Eslövs kommuns hemsida. Vidare står det också på hemsidan samverkansavtal med polisen. Eslöv undertecknar tillsammans med närpolisen i Eslöv ett samarbetsavtal vars syfte är att minska brottsligheten och öka tryggheten i hela Eslövs kommun. Samarbetsavtalet gäller för ett år i taget. Överenskommelsen är framtagen utifrån en gemensam problembild och omfattar prioriterade åtgärder som harmonerar med parternas ordinarie handlings- och verksamhetsplaner. För att nå framgång i arbetet med att minska brottsligheten och öka tryggheten i Eslöv krävs att samhällets alla aktörer samarbetar. Syftet med överenskommelsen är att utöka, fördjupa och utveckla samarbetet. För att överenskommelsen ska få avsedd effekt krävs ett långsiktigt och inte minst systematiskt samarbete. Detta här är alltså på Eslövs kommuns hemsida under rubriken brottsförebyggande arbete. Det jag speciellt vill trycka på här är det långsiktiga och det systematiska. Men mer intressant blir det om man använder sig av en söktjänst där man till exempel söker efter samverkansöverenskommelse Eslöv, Rådet för hälsa och trygghet. Då dök åtminstone för mig upp följande. Rådet för hälsa och trygghet ansvarar för förslag till revidering, utveckling och uppföljning av överenskommelsen. Problemet är bara att just denna länk leder till en borttagen sida på Eslövs kommuns hemsida. Och det framgår inte heller längre på Eslövs kommuns hemsida vem som är ansvarig för förslag till revidering, utveckling och uppföljning av överenskommelsen. Alltså detta trots att man 2018 konstaterar att vi skriver årligen avtal med polisen. Vilket vi hade slutat med 3 år tidigare och inte heller gjorde någon förlängning. Men om man tittar lite vidare på det här med medborgarlöften så upptäckte jag att på polisen Piteå, Älvdals Facebook-sida, kan man nämligen läsa att lokala medborgarlöftan utvecklar de samverkansavtal som sedan tidigare finns mellan kommun och polis. I arbetet med att ta fram medborgarlöften ska medborgarna göras delaktiga
och ges möjlighet att påverka inriktning på det brottsförebyggande arbetet i kommunen. Utöver det kan man på polisens hemsida läsa en väldans massa information, fakta och länkar under rubriken Medborgarlöften och lokal samverkan. Där hittar man 2 stycken värdefulla dokument. Den första är en polis närmare medborgaren, ett kunskapsstöd i arbetet med medborgarlöften, och den andra är metodstöd för att ta fram medborgarlöften inom polisen. Utöver detta hänvisar man till Brottsförebyggande rådet som har massor av information, fakta och förslag gällande arbetet med medborgarlöften. Och jag har radat upp en hel rad länkar som man då kan ta sig. Och det var alltså med anledning av det här som jag ställde ett antal frågor till Johan. Den första var: tar Eslövs kommun samverkansöverenskommelsen mellan polis och kommun som kallas medborgarlöften på allvar? Och om man gör det, hur kan det komma sig att det inte har undertecknats något medborgarlöfte sedan 2015? Även om detta 8:e i raden av ettårsavtal formulerades som ett 3-årsavtal och i så fall löpte ut för 3 år sedan. Efter det ställer jag frågan om Eslövs kommun kommer att verka för att det undertecknas ett nytt samverkansöverenskommelse mellan polis och kommun. Och om det skulle göras så undrar jag hur processen kommer att se ut och vad man kommer att utgå ifrån. Och där låter jag Johan att ta över. Får ordet till Johan Andersson från Socialdemokraterna. Så mycket ordförande och åhörare. Kring det brottsförebyggande arbetet så har vi i majoriteten tryckt på de här frågorna i det handlingsprogram som vi har lagt fram till den här perioden. Och en tydlig del var där vi också kan ha en självkritik, och det var därför vi satte till en utredning och titta på hur behöver vi arbeta med brottsförebyggande åtgärder framöver. Och vi tog också in en konsult till att titta på de här olika delarna i samband med mandatskiftet för att tydliggöra de delar som vi arbetar med i brottsförebyggande delar i kommunen. Vi har precis som Felix sagt haft samverkanstal och medborgarlöfte med polisen vid olika tillfällen här. Och det vill vi bygga vidare på. Vi kommer till att ha förslag till nya som ligger för beslut imorgon i kommunstyrelsen. Där man också i de här nya delarna lyfter upp delar där vi har varit kritiskt i polisen. Vi har haft några delar när vi har varit ute och kritiserat polisen. Den ena var när de gjorde om sin organisation och flyttade verksamheten från Eslöv till styrning i Kristianstad, vilket försvårade arbetet för kommunen. Det har polisen rättat till numera och har förändrat sin organisation igen. Den andra delen som vi har varit kritiska till, det är ju arbetet kring arbetet med narkotikafrågor, speciellt inriktat mot ungdomar. Där polisen tog bort de resurser man hade för narkotikagrupp i Eslöv. Och det är ju en del som kommer in i de nya som också då hör till det arbetet vi har gjort med de brottsförebyggande delarna här i samtal med polisen. Man kan ha synpunkter på att vi inte har haft de här avtalen under några år, men arbetet med polisen har varit väldigt tätt i de här delarna. Där vi har en kommunpolis som är väldigt engagerad i frågorna. Vi har ett upparbetat strukturellt arbete i kommunen med till exempel örat mot marken som man också trycker på i de nya avtalen som ska fram här när vi nu har satt ner foten kring vårt brottsförebyggande arbete.
Fredrik ställer interpellationen om jag tycker att om vi tar medborgarlöften på allvar. Ja, jag tar medborgarlöften på allvar. Jag är också noga, precis som jag beskrev det här med narkotikadelen, att de löften vi ställer ska vara till medborgarna och den dialogen som man har fört med medborgarna, att den speglar medborgarlöftena också. Där har vi då dels, som jag sa, narkotikafrågan, men vi har också samverkan då med våra fastighetsbolag i kommunen där man är, de undersökningar polisen gör som är grund för det här arbetet. Där medborgarna har tydligt signalerat att här känner man oro och då är det viktigt att arbeta med de frågorna. Processen kring dessa, det är ju kring vår trygghetssamordnare som arbetar tätt ihop med polisen. Dels utifrån deras enkäter då ut i kommunens invånare, hur man upplever tryggheten. Men även andra delar som man får in då, till exempel genom örat mot marken och de kartläggningar man har börjat göra i det arbetet, som kommer att bli ännu tydligare ju längre man har hållit på med den och ger en bättre grund för de medborgarlöften och de samverkan vi har med polisen. Och det är väl lite kring hur processen kommer att se ut, och sen så är det ju andra delar som kommunen är i kontakt med medborgarna. Våra byar framför ofta kritik kring genomfartsleder och den hastighet som hålls i våra byar, och det är också en sån del som polisen har anammat här. Och tanken är ju att de här samverkansavtal och medborgarlöften kommer till att fortsätta framåt här. Där tänkte jag sluta. Tack för det. Då har Fredrik Ottesson begärt ordet igen. Varsågod Fredrik. Replik då först, ordförande. Fanns det några repliker? Ja, den kommer i försvann. Den går. Ja, ja. Ja, varsågod Fredrik. Tack, ordförande. Men jag hänger inte riktigt med, Johan, för du blandar någonstans korten. För i början sa du att vi har haft avtal vid olika tillfällen och sen säger du att vi inte har haft under några år. Men det där spelar inte så stor roll. Men kontentan är alltså att vi hade det mellan 8 och 10 år beroende på hur man ser på saken i rad. Sedan någonstans där mellan 2015 och 2018 så händer ingenting. Och det menar du alltså är för att man vill ta in en konsult för att utreda arbetet istället för att åtminstone behålla det som vi har det och arbeta med de frågorna som vi gör till vi sen förändrar det utifrån konsulten. Jag förstår inte det beslutet att inte välja att skriva ett avtal åtminstone 2019-2020. Och undrar hur det kan komma sig. Ja, vill Johan Andersson svara på den repliken? Varsågod Johan. Då vet ju Fredrik mycket väl att vi genomförde de här kartläggningarna och arbetar med att ta fram arbetet kring de brottsförebyggande arbeten i kommunen för att bli mer effektiva i de arbetena. Tack för det. Då har Fredrik Ottesson begärt ordet. Varsågod Fredrik. Tack ordförande. Då tänker jag börja med att svara Johan. Jag förstår tyvärr inte, för jag har läst igenom åtminstone sedan 2012 och framåt de avtalen som gjordes. Så jag kan säga att de var väldigt lika varandra fram till och med 2015. Så att man avbryter samarbetet med polisen för att man ska göra en kartläggning låter för mig helt orimligt. Och mer eller mindre som en dålig ursäkt. Men jag tänkte faktiskt komma till de här protokollen. På rådet för hälsa och trygghet den 16 maj 2013 fattade beslut om samverkansavtal mellan Eslövs kommun och närpolisen att gälla för 1 år i taget.
och var då det sjätte i raden för samverkansavtal. Den överenskommelsen var framtagen utifrån en gemensam problembild och omfattade prioriterade åtgärder som harmonerar med båda parternas ordinarie handlings- och verksamhetsplan. Rådet för hälsa och trygghet ansvarade på förslag till revidering, utveckling och uppföljning av överenskommelsen. Den innehöll 5 prioriterade avtalsområden som kom att fortsätta fram till och med 2015. Det var tidig upptäckt av barn och ungdomar i riskmiljöer, trygghet i offentlig miljö, våld i nära relationer, alkohol- och drogförebyggande arbete, organiserad brottslighet. Det var också sagt att resultaten för respektive avtalsområde skulle följas upp och redovisas i kommunens välfärdsbokslut. Välfärdsbokslutet skulle redovisa både statistik för områdena samt kvalitativa goda exempel från verksamheten. Året efter, den 22 maj 2014, konstaterades fortsatt att Rådet för hälsa och trygghet ansvarade för förslag till revidering, utveckling och uppföljning av överenskommelsen. Då stod det också att uppföljning sker 2 gånger per år. Utöver det stod det att senare under 2014, den 18 september, återrapporterades det om mätning av narkotika i avloppet. Handlingen inleddes med att mäta andelen narkotikaanvändare i en kommun är av stor vikt. Detta för att ta reda på om de insatser vi för är adekvata till problemens omfattning, men även för att efterforska huruvida problemet är i den omfattning än vad en enkätmätning ger. Analyser mäter alla individer som är verksamma i ett område. Just den handlingen avslutas med att denna typ av mätning bör upprepas vid samma tid, åtminstone en gång per år, för att följa drogutvecklingen. Den 19 februari 2015 gavs Rådet för hälsa och trygghet en grundlig genomgång av brottsförebyggande verksamheter. Senare 2015, den 21 maj, lyfte frågan om samverkansavtal än en gång upp. Kartläggning av droger i Eslövs kommun presenterades för Rådet för hälsa och trygghet den 24 september 2015. Även denna gången konstateras att genom att mäta halter av cannabis, kokain och amfetamin i avloppsvatten är det möjligt att ta reda på hur många doser droger som tagits vid mättillfället. Detta ger en ungefärlig nulägesbild av droganvändning i upptagningsområdet. Efter det står det i protokollet att rådets deltagare diskuterade gruppvis hur de kunde använda sig av resultatet från avloppsmätning samt att de gav förslag på insatser som skulle kunna vara genomförbara i Eslöv. Exemplen från detta var följande. Arrangera folkhälsodagar och informationskampanjer. Involvera stiftelsen A Non-Smoking Generation. Involvera polisen i skolornas drogförebyggande arbete. Utbilda lärare i att se tecken på droger. Uppmuntra enskilda skolor att jobba med tobak. Gratis lunch kombinerad med sluta röka hjälp. Och sist men inte minst, politiker kan lyfta frågan i respektive nämnd. Men den här kartläggningen med efterföljande diskussion kan åtminstone, om man läser protokollen, anses vara slutet på hur Eslövs kommun tog samverkansöverenskommelsen mellan polis och kommun på allvar. För efter det har åtminstone inte jag kunnat hitta lika grundliga ärenden eller tydligt mandat till Rådet för hälsa och trygghet. Det är alltså här som det fleråriga avtalet skrivs och en epok går ur tiden. För jag trodde faktiskt, fram till jag gick igenom protokollen från Rådet för hälsa och trygghet, att målet var att blåsa Sverigedemokraterna på konfekten. Eftersom att ansvaret för att ta fram en överenskommelse med polisen tidigare låg under Rådet för hälsa och trygghet, men att det sen var när Sverigedemokraterna fick vice ordförande i Rådet för hälsa och trygghet som man slutade att ta upp det där. Detta skulle dock vara utan att något faktiskt beslut har fattats. För det fanns alltså åtminstone fram till någon gång efter 2015 en politiskt tillsatt grupp som hade ansvar för samverkansavtalet. Eftersom att kommunstyrelsen mycket riktigt, som Johan Andersson nämnde, kommer att besluta
att samverkansöverenskommelsen samt medborgarlöften mellan Eslövs kommun och polis godkänns av kommunstyrelsen och undertecknas av kommunstyrelsens ordförande och lokalpolisområdeschef. Men precis som Göran Andersson själv har sagt så är det alltså som så här att inför detta ärende har åtminstone så vitt jag vet endast en enklare dragning gjorts av handlingarna till kommunstyrelsens arbetsutskott och ungefär samma dragning till rådet för hälsa och trygghet. Detta var dessutom utan själva överenskommelsen utan en enklare beskrivning av det. Jag kan bara konstatera att den styrande majoriteten ger sken av att trygghet är en viktig och prioriterad fråga. Men vi kunde ju inte minst under senaste kommunfullmäktige konstatera att det själva verket är kommunikation som är en viktig och prioriterad fråga. Så även om det här, även om det råkar stå direkta felaktigheter och mer eller mindre lögner och fake news på vår hemsida. På frågan om en överenskommelse med polisen har man överhuvudtaget inte prioriterat. Nu har man dessutom lämnat över hela ansvaret för prioriteringen av överenskommelsen med polisen helt och hållet till tjänstemän utan att en enda parlamentariskt tillsatt grupp, oavsett om det är ett råd, en nämnd eller en styrelse, får möjlighet att göra inspel eller ta fram de viktigaste prioriteringarna. Så Johan Andersson, kommunstyrelsens ordförande, tillika rådet för hälsa och trygghet, har inte gjort några ansträngningar överhuvudtaget på att sammankalla rådet under 2020. Detta trots att man kom långt i arbetet med digitala möten. Dessutom fanns det flera viktiga punkter som hade behövts behandlas av rådet. Man remitterade inte minst strategi för trygghet i rådet. Men eftersom att Johan Andersson inte sammankallade rådet kunde vi aldrig heller ta del av inställningar därifrån. Jag kan alltså bara konstatera att vid något tillfälle och kommunstyrelsens ordförande valt att inte längre följa den praxis i Eslövs kommun och låta rådet ha ansvar för överenskommelsen med polisen. Inte heller verkar mätningen av narkotika i avloppet ha utförts på flera år. Och hela poängen med att göra årliga mätningar var för att kunna följa drogutvecklingen. Den har alltså spolats ner och ovärderlig information har gått förlorad. Tack ordförande. Tack för det. Då har Johan Andersson begärt replik. Varsågod Johan. Så mycket. Vi kan väl börja med hemsidan och Fredriks återigen påstående om fake news på Eslövs kommuns hemsida. Då vill jag klart poängtera att den sköts på tjänstemannasidan. Jag har inte varit inne på den här länken och tittat. Jag tycker det är bra att du har sagt till så att man kan göra åtgärder och förändra den information där är. Där finns ju också en möjlighet att på hemsidan när man upptäcker fel så kan även Fredrik Gudson påtala det för de som arbetar med hemsidorna. Det är ett antal sidor som Eslövs kommun handhar i sin hemsida här. När det gäller arbetet med rådet så var vi väldigt tidigt ute och vi ställde in dem. Det var ett medvetet val på grund av pandemin där vi inte ville ha fysiska möten. Sen har det kommit propåer från handikapporganisationen den senaste tiden att de handikapporganisationerna att de är villiga eller vill ha möte. Där har vi också börjat kalla till nu och de kommer att fortsätta under hösten här. Jag tycker den här frågan är oerhört viktig och framförallt är det viktigt att våra verksamheter fungerar ihop och arbetar efter samma mål. Och det var nödvändigt att titta på hur Eslövs kommun arbetar brottsförebyggande för att skärpa till vårt arbete i kommunen. Vilket jag tycker man har kommit långt med. Tiden är ute, Johan. Ja. Du har 2 minuter på din replik och den tiden är över. Och där får Fredrik Ottesson svara på den repliken. Varsågod. Jag hade mycket väl kunnat säga till tjänstemännen att
de borde uppmärksamma att den styrande majoriteten inte följer praxis eller gängse gång genom att årligen skriva avtal med polisen. Istället valde jag att här i kommunfullmäktige konstatera och lyfta upp den problematiken. För det hade inte varit fake news om det var som så att vi hade skrivit årliga avtal, vilket vi bör och ska enligt mig. Jag kan också konstatera att jag har ställt frågor om det här med mätning av narkotika som borde ha gjorts årligen, oavsett om man hade en granskning av hur arbetet såg ut. Men vi kan omöjligt längre följa flera års mätningar eftersom att de inte har gjorts. För det var viktigare att vi arbetade fram en bättre process. Jag förstår inte hur dessa två inte kunde följa varandra. Att vi fortsatte till exempel göra mätningar av avloppsvattnet samtidigt som vi la över ett arbete på Stiftelsen Tryggare Sverige. Tack ordförande. Tack för det. Och då har jag inga fler på talarlistan. Kan vi då anse att interpellationen från Fredrik Ottesson, Sverigedemokraterna, till Johan Andersson, Socialdemokraterna, om medborgarlöfte är besvarad? Ja. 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 Svaret är ja. Och då går vi över till punkten 7a. En enkel fråga från Bertil Jönsson, Centerpartiet, till Johan Andersson, Socialdemokraterna, angående bredband till landsbygden i Eslövs kommun. Ja, har vi möjligen någon som vill börja? Så får ni begära ordet i systemet. Bertil Jönsson, Centerpartiet, har begärt ordet. Varsågod. Jag kan inte säga så speciellt mycket mer än jag har ställt i frågan kring bredbandsfrågan, och den har varit utsänd, och jag hoppas att Johan Andersson har läst den också. Det är svaret jag väntar på den frågan jag har ställt, så varsågod Johan. Ja, då går ordet över till Johan Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod Johan. Ja, tack så mycket Bertil. Frågan kring bredbandsutbyggnaden är angelägen, och vi märker tydligt vilket behov som våra medborgare har när det gäller bredband också, och även vi som kommun och andra offentliga aktörer, att våra system bygger ihop med den digitala sidan idag. Det arbetet som har skett nu, det är att man har fört dialog med olika bredbandsbolag eller fiberutbyggnadsbolag. Bland annat i den modellen som Centern ville lägga ett initiativärende, så var det en del av det som vår bredbandssamordnare hade tagit upp, eftersom andra partier hade lyft in frågan tidigare. En dialogen med bolaget som arbetar uppe i Örkeljunga, så har man varit tydlig med att den här utbyggnaden fungerar inte väl i den meningen som bolaget hade som intentioner när man gick in i arbetet. Det stora problemet är ju att den bygger på att man ska dra fram den till varje hus när man bygger den, och man har ju svårt att komma in eftersom man har då markdelar som man inte kommer till. Vidare så har jag genom mitt uppdrag då som andra vice ordförande i kommunförbundet tillsammans med övriga presidier, Patrik Åberg i Östra Göinge och Leif, nu tappar jag efternamnet, du får hjälpa mig Bertil. Örkeljunga menar du? Nej, i Tommelilla. Sandberg, så är det. Har fört fram till regionen i presidiemöte som kommunförbundet har tillsammans med Region Skåne.
och fört fram den kritik till att man inte hade arbetat tillräckligt aktivt med frågan i förra sökperioderna också. Det här arbetet har ju också fortsatt. Regeringen tillsammans med de samarbetspartier man arbetar ihop med la fram i bland annat Centern och Miljöpartiet och Liberalerna ingår, la fram en extra satsning på bredbandsutbyggnad i Sverige. Man ökar den till 1,4 miljarder som fördelar 21 och sen tror jag det är 0,6 miljarder nästa år. I det här arbetet så har man också förändrat arbetssättet. Så gör det, innan var det enbart glesbygdskommuner som kunde söka. Och här har man ändrat då sökförfarandet. Under tidig vår här så har Region Skåne med kommunerna gjort en genomlysning av alla fastigheter som inte har tillgång till bredband idag eller fiber in. Och tittar då på olika kluster i den här och gör prioriteringar då med hjälp av Region Skåne här. Det har man gjort nu under maj och från och med förra veckan till nästa vecka så är då ansökningar för de här pengarna öppna och det är bolagen som bygger som söker de här pengarna som du vet hur det går till där. Och den är öppen till den 9 augusti. Vid kommunstyrelsens arbetsutskott fick vi också en dragning hur det ser ut med bredbandsutbyggnaden i kommunen. Och då tittar man på två system. Det ena systemet är där man har bredbandet indraget i kontakten in i huset. Där ligger Eslövs kommun för 2020 på 84% tillgång. Och inom tätbebyggt område 88 och på glesbygd är det 61%, vilket ligger högre än snittet i Skåne. Och tittar man då på kartan över absoluta närheten som man nu ska börja gå över till att titta på, alltså de som har möjlighet att koppla in den, har den framdragen till typ tomtgräns och så här, så är siffran 94% totalt sett, i tätbebyggt område 98% och i glesbyggt område 71%. Så det är där arbetet ligger. Vi är inne i ansökningsförfarande nu genom våra bolag här, eller de bolag som är operativa på marknaden. Tack för det. Då jag har kunnat ge en bild av hur bredbandsfrågan ligger just nu. Tack för det. Johan, jag skulle vilja be dig rikta upp din kamera så att vi ser mer än bara dina glasögon när du lutar dig fram för att prata. Förlåt mig. Det var jag som tittar på mina anteckningar. Jag ska bättra mig till nästa gång. Ja, du får hålla dem högre. Eller sänka kameran. Då går ordet över till Bertil Jönsson. Varsågod. Tack så mycket, ordförande, och tack så mycket, Johan, för det svaret. Det är ju egentligen en upprepning av det läge som presenterades vid KSAU där jag har fått ta del av. Och det som jag saknar här är att kommunen måste ta ett större ansvar. Ansvarsfrågan tar man inte riktigt på allvar, enligt min mening. Ska vi lyckas med bredbandsutbyggnaden på vår landsbygd så är det en hel nödvändighet att kommunen är mer aktiv i den frågan. Jag hade förväntat mig efter ett halvårs utredning som svaret gav att man i alla fall hade kunnat presentera ett någorlunda handlingsprogram som hade sagt hur kommunen tänker agera i den här frågan.
Till exempel, och det tror jag egentligen finns tillgängligt, att man skulle identifiera de fastigheter eller byggnader som man kallar det idag, som saknar eller där inte bredbandsoperatörerna vill jobba. De anser inte att det är marknadsmässigt. Och när det gäller utbyggnaden på landsbygden så sa du att vi ligger bra till. Det är möjligt att vi gör det, men de som inte har bredband är det ingen tröst för. Under perioden 19 PTS-mätning fram till mätningen 2020 så låg Eslövs kommun näst sämst av kommunerna i Skåne när det gällde utbyggnaden på landsbygden. Vi var alltså näst sämst. Det tyder ju på att även om vi ligger bra till enligt Johan så måste vi ju ändå fortsätta och inte ligga i bottenligan när det gäller. Det finns kommuner, Örkelljunga vet jag inte om det är det bästa exemplet. Men vi har ju Tomlilla själv och Överlevs Sandberg. Där är man verkligen på bettet och har pengar upptagna i budgeten för att kunna göra de satsningar som behövs. Man gör väl i överenskommelser med de här operatörerna där man inte anser det marknadsmässigt. Det jag tycker inte kommunen i Eslöv eller kommunledningen tar det ansvar för utbyggnaden som man borde göra. Tack så mycket. Tack för det. Då har Johan Andersson begärt replik. Och kom ihåg nu att du har 2 minuter på dig. Ja, absolut. Annars har jag ordet. Då kan vi väl säga så där till den kartläggningen. Det var den man har gjort ihop med Region Skåne just nu på enskilda fastigheter. Och man har gjort den i hela Skåne här för att kunna arbeta med frågan på ett ännu bredare sätt. När det gäller utbyggnaden, jag har den statistiken framför mig som vår bredbandsstrateg drog på mötet. När det gäller då landsbygdsutvecklingen och utanför tätort och småort så ligger vi högre än Lunds kommun, vi ligger högre än Kävlinge kommun. Vi ligger lite över Hörs kommun som också har gjort ett bra arbete där. Svalövs kommun ligger vi över. Vi ligger över Hörby kommun och vi ligger över Sjöbo kommun till exempel. Men det är precis som du säger att igen, hur högt vi ligger här och att vi ligger högre än andra så hjälper det inte de som inte har bredbandet här. Och det är därför det behövs ansträngningar både på regional nivå och arbetet med de olika fiberbolagen. Det finns också arbete, och nu kommer Lena till att klubba mig snart här, som är problem i det här. Det är märkartal, det är svågrävt på vissa ställen. Det finns företag som har plockat russinen och kakan som att det blir svårare. Och sen har vi då att Telia backade från det löfte de hade gett ut. Då ska vi ändå säga att de har byggt en stor del i Eslövs kommun också. Tack för det. Då har Bertil Jönsson begärt en replik igen. Varsågod Bertil. Det känns ju ändå inte som att du är beredd att säga att kommunen ska ta det fulla ansvar. Det som du talar om, den här prioriteringen, det är inte så många fastigheter i Skåne som är prioriterade. Den uppgift jag har så rör det sig om cirka 3000 fastigheter som är med i den här prioriteringen. Det finns ju oerhört många fler, men när det gäller själva den slutliga prioriteringen så är det cirka 3000 fastigheter. Så det är rätt små tal, jag vet inte hur många som kommer att falla på Eslöv, men det jag efterlyser det är alltså en större ansvar från kommunen att man är beredd att göra satsningen så att vi inte missar detta. Vi vet ju alla det här stora behovet av bredband. Jag stannar där. Vi kommer inte längre idag och känner jag. Tack för det. Då har jag inga fler på talarlistan och kan vi då anse att frågan är besvarad? Ja. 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 Svaret är ja.
Och då har vi kommit till ärendet 7 Bertil 7b. Remittering av motion från Bertil Jönsson, Centerpartiet, angående avskaffande av delade turer inom äldreomsorgen i Eslövs kommun. Och här är då förslaget att fullmäktige ska remittera motionen till vård- och omsorgsnämnden med begäran om yttrande senast den 9 november 2021. Är Bertil Jönsson nöjd med den remitteringen? Ja, det är vård och omsorg som har frågorna, så det är ingenting att säga om det. Ja. Kan vi då besluta att remittera motionen till vård- och omsorgsnämnden? Ja. Svaret är ja. Sen har vi ärende 8 som är en remittering av motion från Fredrik Ottesen, Sverigedemokraterna med flera, om att införa språkkrav i välfärden. Kan fullmäktige då remittera motionen till kommunstyrelsen, barn- och familjenämnden och vård- och omsorgsnämnden med begäran om yttrande senast den 9 november 2021. Ja. Och då ställer jag frågan om motionären är nöjd med den remitteringen. Ja. Ja. Då anser jag att den frågan är besvarad med ja. Då går vi över till ärende 9 som gäller val. Och val av ersättare i miljö- och samhällsbyggnadsnämnden efter Patrik Jeppsson, Moderaterna. Och vi har ju entledigat Patrik Jeppsson sedan tidigare och har vi fått in ett nytt förslag. Och här har Katarina Malmborg begärt ordet. Ja, ordförande, Moderaternas nominering är Damir Vasquez. Damir Vasquez. Tackar för det. Kan vi då välja in den nya ersättare i, nu ska vi se vilken nämnd det var, miljö- och samhällsbyggnadsnämnden? Svaret är ja. Och då har vi ärende 10 som är val av revisor i revisionen efter Göran Tony Andersson, Miljöpartiet. Och han är också entledigad sedan tidigare. Och har vi då ett nytt förslag på revisor från Miljöpartiet? Nej. Kan då valet av ny revisor bordläggas till kommande sammanträde? Ja. Svaret är ja. Så har vi ärende 11 som är anmälningar för kännedom. Och kan vi då lägga anmälningarna till handlingarna? Ja. Svaret är ja. Och då vill jag också påminna er om att lämna in redovisning för partistöd. Och hittills är det bara 4 partier som har lämnat in. Så kom ihåg redovisningen för partistöd. Och därmed, mina damer och herrar, var det slut på dagordningen för idag. Och jag tackar er för visat intresse. Och så ses vi om 14 dagar igen. Och så ska vi alla se till att logga in lite tidigare än idag så att vi slipper det här strulet. Så vi kan åtgärda de problem som uppstår innan mötet börjar. Och då tackar jag så mycket för idag och avslutar sammanträdet.